Det är Dallas från Arnes 4 här. Och jag ska... ja... säga att min kanal har börjat igen. På grund av att... jag vill lägga ut några fler videos. Och om min webb kommer att lagga så är det för att det inte är den bästa. Men... det här är att jag kommer att lägga ut fler videos. Det kommer bli från Minecraft till... Starcraft och det här ser ut i verkligheten. Och om ni undrar någonting om min kanal så kan ni skriva det i beskrivningen. Och så hoppas jag att ni tycker om min kanal och fortsätter att gilla den. För att jag vill verkligen fortsätta med de här videorna. Och det är... jag vet inte vad jag ska säga mer, men om ni kan berätta så hoppas jag att ni gillar min kanal och subscribar den. För jag kommer lägga ut lite fler videos när min inspelningsprogram börjar funka igen. Och när ni gör det så kommer det komma ut väldigt många fler videos. Och när ni gör det så, ja, tills det, så ses vi. Hejdå!